So this is your room? Yeah. What the f***? Oh my god. What the f***? Hey, this is so nice. Holy s***. Kom, let's go. Jag har inga gymkläder. Och du byter däckar. Jag driver jävlar på det hela sommaren. Du, jag är fett tuff nu alltså. Det är tjejer som försöker ragga på Daniel. Inte människor som verkar tar. Jesus, det är planeterna. Och både hon och jag... 1000! Jag pratade inte klart om planeten. Nej, nej, nej. Vi avslutar med det. 1000 likes och blundera håret. God morgon. Vet ni vad det bästa sättet att börja morgonen på? Det här sa Daniels mamma. Man tar honung med vatten och blandar käpp. Och sen äter det. Eller drick, eller live. Alla, vi kommer rappa. Hallå, det är Jonathan som är bakom kameran just nu som har designat de här kläderna, FSA. Vänta, vad står det för FSA för? I am a fighting strong athlete. Och det är där vi är för att vi gymmar varje dag. Vi kör fett hårt. Åh, vi ska ta med det här till Västerås. Alltså, driver du med mig? Fattar du hur kul? Det här är kåtpiller. Hur får du ligga så mycket? Det är partyhallen som läser. Right, vi är på väg till fitnessmässan nu. Vi har precis plockat upp Frid. Det kommer bli fett nice. Sen ska vi till United Screens och träffa massa YouTubers. Och du ska bli med. Och vi får hoppas på att det finns YouTubers. Jag kommer där. Och damer. Och damer. Framför. Nej, jag... Oh! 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 Den gled ner alltså. Snygging. det var exakt så här. Vadå, var ska vi dem ut den? Förlåt, det kom ut med någon annan skriver, men här en stackars vit tant bara ah! Men det behöver inte svara en bild. Det är kul att jag inte når. Jonathan så här ett tag. First I was afraid, I was petrified. Jag kan inte kolla på dig. Jag är invägen 18.00, eller jag ska åka. Vad kul att ni är här. Självklart. Gissa vem som är här. Du har föreläsning här. Ja, det är alltså, jag drar ju det här med person i Sverige. Och så typ så hitta dig själv och din grej och så 12 regler hur du kan växa på sociala medier och typ bli lite motiverad och lycklig och alltså bara någon som sa på Express, bara så Express grej. Det här är Sveriges Gary V. 13:30 här. Mm. Ja, men nej, då kan vi ju se den. Mm. Victor, du är i tid. Vad nice. Skriv vart vi är eller vart det är så kommer jag och kolla. Ja, men okej, absolut. Ha det gött. Tackar. Välkommen. Nu jävlar. 2 av 10. Ja, det här var riktigt trött. Jag ska dela ut mitt nummer till fitnessmodeller. Utan att de har bett om det. Det är dags att filma lite pranks. Oj! Nej! Vad gör Morin? Hur mycket har det gått? Ja, är du Mattias? Nej. Jaha. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10, 1, 2, 3. Nej, det blir 220 typ. Nej, ibland så förlorar man i livet också. Men när man förlorar så blir man ännu mer motiverad till att vinna. Så det är jättebra. Ja. Tack så mycket. Var tog Frid den vägen? Hallå, ja. Där är han som spelar grönt. Hej, grönis. Hej. Det är min pojkvän. Jag är ju en grön person egentligen, men oj. Men nu måste jag vara röd för att ingen lyssnar på mig. Men Kostika, han bara, okej, vi var kvar här, bla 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 bla. Jag bara, nej, vi har en föreläsning vi ska till. Det är fett intressant, det är fett viktigt. Det är dags för oss att dra. What the f***? Vad är det där för ljud när jag försökte ta den här? Det där får vi inte ha med. Men gud! När ni har gått loss. Oj. Ja, vi håller på och pratar business. Det är väldigt viktigt. Så du lär inte störa. Det var fett bra. Alltså, vi var som sagt på en liten workshop med lite YouTuber. Kollade igenom lite intros. Efter den här videon, eller den här videon, kommer bli fett maxad. Ah! Oj! Ah. Daniel sa precis att det är en brunett där inne. Vem vet vem det är? Ah, att hon var jävligt snygg. Norrlänningen, är det dags att avsluta bluggen? Vad är klockan då? I alla fall, dagens shoutout går till Felix Hahn. När man är desperat då YouTube-kanalen går neråt. Oj. Han menar väl att jag... Jag ska färga håret och få 10 000 likes. Nej, vänta, vi skippar Felix, han borde inte vara chattat. Utan Jannika Nahn! Älskar dessa minibloggar, tack så jättemycket. Det är sådana här kommentarer som driver mig och vill, eller gör att jag fortfarande vill fortsätta göra dessa vloggar till er som älskar dem, som mår bra av dem och jag mår bra när ni mår bra. Så stor shoutout till dig, Jannika. Ida Tallbom, dagens fråga. Vilken YouTuber är sämst? PS, du är bäst. Vilken YouTuber är sämst? Det måste nog vara norrlänningen faktiskt. Han har 4 videos på sin YouTube-kanal. Han laddade upp dem samma dag. Så han måste nog vara den sämsta YouTubern. Men han är den bästa fotografen och redigeraren. Så den ska du ha. Norrlänningen! Ajt, vi ses i nästa video imorgon. Oj, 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 vad som händer imorgon. Oj, ni anar inte. Jag vill inte ens berätta. Ska jag berätta vad som händer imorgon? Nej, ni får se imorgon.